Hallå mina vänner, hoppas att det är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra, men jag håller nog på att smälta. Alltså det är så varmt, men det är fett bra med mig. Det vi ska göra idag är The Crew 2, fast lite annorlunda. Jag har sett en video som dykt upp i mitt flow typ 75 gånger, som är... Det är på såhär The Crew 2 versus IRL. Och grejen är, The Crew 2 är ju en såhär återskapelse av hela USA. Så att man har allt från New York, man har Los Angeles, man har typ små skumma städer mitt i ingenstans. Så det ska bli fett kul att kolla, alltså jag har sparat den här videon, så det blir fett kul att kolla hur det ser ut på så här en jämförelse med riktiga ställen i Amerika och så här hur de ser ut i The Crew 2. Jag vet inte, jag har ingen aning. Thumbnailen såg fett nice ut också, så att jag hoppas det blir skitbra. Sen också askul, alltså ni älskar verkligen den här boosterflaskan, det är så bra support på den. Och jag förstår att ni tycker om den, speciellt när det är 39 grader utomhus och typ 45 grader inomhus. Alltså jag svettas ihjäl. Men boostad flaska, lite vatten, det är asnice. Ifall ni har plockat hem, så skicka in en bild till mig på typ så Instagram eller någonting. Det har varit askul att se verkligen. Finns i alla fall länkar i beskrivningen, annars är det boostad.se som gäller. Okej, första då. Det är Mount Rushmore. Okej, man ser ju att det är The Crew 2 till höger och sen verkligen till vänster. Okej, det där var ögonen var riktigt dåliga på The Crew, annars var det nice. Det här, jag känner igen det. Det här är ju utanför Offroad Hawk ute i The Crew. De borde gjort det när det var soligt i spelet. Varför var det deppigt och grått? Men det där är ändå rätt. Det där är ändå klart godkänt. Frihetsgudinnan då? Också klart godkänt. Nej, det där var ändå fett nice. Det där var inte så dåligt. Och här är Washington-monumentet. Okej, det är mycket, mycket mer stad i The Crew. Mycket, mycket mer stad. Och här någonstans i Vegas... Ja, det var skillnad. Det här ser ut som PS2-grafik alltså. Det har inte riktigt samma standard där. Roy's Café Motel. Jay's Café Motel. Är Roy som sån här kedja eller någonting? De kunde inte ha den, tror jag. Här är downtown. Okej. Okay. Vänta, det där var viss skillnad. Det där ser asnice ut i verkligheten. Och sen är The Crew så lite tomt och fattigt ut alltså. Oj, kolla, här är också fett med skillnad. För i verkligheten är det mycket städ, så här mycket hus och sånt som helst. Och sen är The Crew bara skog. Det är bara 95% skog. Det där ser ändå bra ut. Det där är den här bågen vi såg i The Crew för någon dag sedan. Det där ser ändå nice ut. Det är samma känsla. Det är ju klart, man ser ett högre ett spel och att staden är mycket, mycket mindre. Men jag tyckte inte det där var så dåligt. Det där är ändå rätt så lite annorlunda hus. Men det där är ändå bra, alltså. Det där är ändå klart godkänt. Och det här då? Här är observatoriet i LA, va? Ja, det är ju okay, det är ändå skillnad, men inte så. Och här är någon donut. Randy's Donuts. Så står det bara donuts i The Crew. Det är ju copyright grejer. Ändå nice. Jag tänker att de har varit tvungna att ta med allt sånt där. Och Hoover Dam. Mycket bred. Ah, det är mycket bredare i The Crew. Säkert man kan stunta och sånt. Man kan ju åka fett med båt där. Det är säkert därför. Det här är observatoriet. Nej, GTA 5-känsla på det här klippet. Jag skulle kunna vara så GTA 5 4K eller någonting. Och sen är The Crew 2. Alltså det är ju bra är det. Alltså så här, grafiken är inte det bästa med The Crew. Men jag tycker ändå det är godkänt alltså. I LA, man ser ju distansen. Typ där fram i Maze Back. Det ligger ju mycket närmare än vad det gjorde i verkligheten till exempel. Är det Santa Monica eller? Vad litet såg ut i IRL. Jag tror det är mycket större. Jag har aldrig varit där. Jag är så taggad på att åka dit och. Men vi ser det där, det kanske är, eller kanske, jo det är nog Santa Monica, västkusten är LA där. Kolla här i The Crew 2. Ja, det är mycket bättre i GTA då. I GTA så ser det fett bra ut. I The Crew lite halvt. Men vet inte, i GTA man där ofta, i The Crew 2 har jag typ aldrig varit där. Så här, man åker, vårt hus ligger framme, typ därför man är där. Wow, nu såg det kralligt ut, kolla bilparkeringen, sjukhus jag sett. Wow, vad mycket bilar och människor där är. Wow, det är PS2. Okej, okay, The Crew 2 håller inte måttet på det där, alltså. Där gör GTA det mycket bättre. Och är det här då? Är det Vita huset typ, eller? Det här är typ, eller det här, är det här Vita huset? Kanske är det, va? Jag har inte jättekoll på sånt här. Okej, okay, det såg inte lika maffigt ut i The Crew 2. Det gjorde det inte. Inte samma feeling, alltså. Inte riktigt samma feeling. Det här är San Francisco Golden Gate. Gud, vad lång den är i verkligheten. Wow. Jag älskar såna här broar. Och ändå godkänt i The Crew. Ändå fett godkänt. Och sen har vi Brooklyn Bridge, va? Eller hur? I New York i alla fall. Och sen i The Crew. Också godkänt, alltså. Där är inga det är ju inte bästa grafiken någonsin. Men det är fett godkänt. Här är Chicago, eller hur? Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag vet, broarna lär ju vara där i The Crew. Men husen... Alltså också godkänt. Också godkänt.
Alltså det finns så mycket städer, så mycket hus och så mycket sånt i The Crew. Så att så här, jag vet inte, jag tyckte ändå det var bra. Det var bättre än jag förväntade mig. Jag trodde det var riktigt illa, men de har ändå lyckats skapa det bra. Jag ska se om jag hittar någon till. Det här är ju fett soft. Jag har hittat en till. Och här är det Frihetsgudinnan igen. Där är verkligheten. Wow, vad mycket människor där. Och där är The Crew. Alltså tänk ändå att så här, det är någon som har suttit. Alltså det måste vara så mycket jobb att så här, försöka återskapa. Jag försöker bara tänka vilket jobb det måste vara att försöka återskapa hela... Hela USA är ändå såhär spelbart format. Kolla, det där är ju asnice. Alltså hur mycket tid har de lagt på det här? Kolla. Så här ser det ut i The Crew 2. Och sen där uppe till höger i verkligheten. Ja, alltså det är ändå sjukt. Jag typ inte, har vi typ varit där? Vi har typ varit där en gång i det här spelet. Alltså hur stort är det här spelet? Kolla, där borta ser man alla Miami också. Wow. Det är typ att vi har varit där typ en, två gånger. Det är inte ofta man har varit där. Du ser ändå... Okej, det är massa hus i verkligheten, eller hur? Vi ser massa hus där i verkligheten. Nästa ställe är Meteor Crater. Det där ser ändå väldigt likt ut. Okej, det kanske inte är jättesvårt att göra en stor krater, men... Det där ser ändå bra ut. Vi har inte ens varit där, va? Nej, vad häftigt. Jag tror inte vi har varit där i spelet. Så typ på sådana naturställen, där har de ändå klippt bort mycket, mycket hus. Det är så, de har klippt bort husen där. Men typ annars ser det bra ut. Så här till och med donutstället, fast. Det där är ändå bonuspoäng. Nu är vi i alla fall inne i The Crew. Och ärligt talat, kolla. Hela USA är kartan. Det där är så sjukt. Och just att de har ändå alla ställen. Så här, de har framförallt alla storstäder. Så här, de har Las Vegas, de har Dallas, de har Chicago. Allt sånt de ändå lyckas med. Också så här småställen här. Amarillo, typ Santa Fe har de. Det hade varit fett. Fatta för de släpper en så här Mexico DLC. Så bara så öppnas kartan så man kan så här gå neråt. Det var ascoolt. Då vore det lätt att göra det. Men vi ska upp upptäcktsfärd. Det finns ju hobbies. Då har de ju update. Hobbies update har ju Explorer. Och vi får ju gratis bilar för vi klarar alla på den. Vi har 206 stjärnor. Får vi dubbla vid det så får vi 520. Då får vi Hummer HX Concept som är så sjuk. Ny, aldrig sett den. Ny Hummer. Eller finns det GTA? Vi ska göra det. Jag tror det finns det GTA. Typ här då. Vi ska besöka Niagarafallen. Visit the Meteor Crater. Ofta den finns. Vart var den någonstans? Jag försöker komma ihåg på kartan vart den var. Vi såg den i videon. Den där är ändå bra. Sights in Dead Plains. Visit the Plain Graveyard. Okej, okay, vi är ju fett med ställen att besöka. Let's go. Vi åker till Meteor Crater. Är det någon som kommer ihåg vart den var? Vi ska dit och Niagarafallen. Var den typ här, eller? Meteor Crater Slalom. Du skojar. Är det här den? Det är det. Det finns en slalom här. Kan vi... Speedtrap. Åk hit då. Åk hit. Så tar vi flygplan upp, alltså. Vad tur. Okej, upp här. Är den rakt över där, eller hur? Här är speedtrappen, kan vi få rekord på den förresten? Vi har inte kört den. Kom igen. Okej, 200. Det där måste vara rekord, eller hur? Visst borde det räcka? Ja, det gör det, perfekt. Okej, så att det är upp här. Kan vi offroada dit med en touring car motorcykel? Jag vet inte. Vi testar, let's go. Vi testar. Men vi gjorde ju det där avsnittet, jag kommer ihåg det i början på spelet, när jag utforskade USA, bara kollade in så här olika ställen från verkligheten. Jag tyckte om det. Här, photo up nearby, det finns en fot där också. Aerial view of the Åh nej, jag åker ner! Vänta, snabbt fota den. Okej, okay, visit the meteor crater, godkänt. Och sen kan vi ta foto på det. Jag åkte för långt. Jag tror det var så här platt eller något där uppe, det var det inte. Det bara åkte rakt ner. Wow, vad stort det är ändå. Aerial views där. Nu fick jag foto. Kolla, bara gratis pengar bara för att göra det. Tack så jättemycket. 15 000, eller hur? Visst blir det? Ja, 15 000. Kan vi se det? Okej, det är ändå stort i spelet. I spelet? Kan jag ska kolla. Det fanns en slalom här, eller hur? Vart är den? Här framme. Gillar inte någon snubbe som är väl 6 000 här? Vad gör han där? Vad är ondsen på att det bara chillar någon snubbe här, va? Oftare i en dörr. Var förbi kör han? Ja, vänta. Vi har en... Åh, hör ni att det är ett live-dropper? Därför han är här och chillar, eller? Men vad är, vänta, level 6000, en monster-truck? Ja, vad är det? Ja, det är det. Det är en Nissan Skyline monster-truck. All right. Nej, varför inte? Ska vi testa att ta den här slalomen? Har vi, vilket håll går den åt? Gå hitåt, vänta. Jag testar, så jag vet inte när nästa gång vi är här kommer vara igen. Vi kör. Meteor Crater slalom. Det är ändå nice att man har till sån här... nej, den verkar asjobbig. Eller? Nej, okej. Men ändå nice att man har till sån här saker att göra på alla de här... Vad heter det? Utforskarställena. Lyssna. Hade jag varit sån här geografilärare eller någonting... Jag hade lätt laddat ner The Crew.
och kört det på någon lektion och bara så här, idag ska vi lära oss om USA. Det är asnice, fatta att sitta på Wikipedia artiklar lite grejer innan. Typ så här, kolla upp lite ställen, så här Mount Rushmore. Ah, det byggdes 1894, säger du alltså. Kalle och Erik satt där med en liten kniv och bara ristade ut det. Det är riktigt. Ni fattar, och sen efteråt så typ så åker man dit och typ kollar in det. Det hade varit asnice ju. Fett mycket roligare. Ska man vara lärare, man får 200 IQ tänk alltså. För jag kommer ihåg själv hur det var när man var 8-9. Det var inte riktigt som man bara, okej, nu har vi det här som ska hända. All right, Rickard, kul. Helst inte. Kört med, Niagarafallen, vi skulle väl dit. Det ligger ju längst upp åt ingenstans, eller hur? Vi ska göra det. Här var det, kolla. Vi var där förut, jag kommer ihåg det. Waterfalls Escape, här är Niagarafallen. Jag bara, det ligger mitt i ingenstans typ. Visit Niagara Falls. Just, jag frågade det i min video när vi var här förresten, när vi gjorde sightseeing. För det ser ju väldigt sletet ut i The Crew, det ska jag ändå säga. Vart är det någonstans? Alltså det var väldigt här framme. Det var väldigt inte imponerande. Kan vi hoppa över till helikopter? Alltså i The Crew, det är väldigt, det är inte häftigt alltså. Men i verkligheten tydligen ascoolt. För jag frågade det i videon. Det här var typ någon mars kanske? Men jag frågade i videon, jag bara, är det coolt i verkligheten? Och folk bara, det är asnice. Folk som har varit där. För ni ser i The Crew, det är det här liksom. Det är inte jättehäftigt. Men det är ett vattenfall. Det är lite svårt att få till ett så här vattenfall och se coolt ut i ett spel. Eller alla får samma känsla. För det är, så här, det är någonting när man hör vinden, vattnet och bara så här bruset och allting. Det gör så mycket. Sluta. Sluta, vänta. Kan jag byta till? Sådär. Snabbt. Okej. Okay. Vi har ett dropp här framme. Just det, nej, vi glömde den borta vid Meteor Cradern. Det är så många så det är helt sjukt. Okej, okay, den är lila. Det är inget guldigt. Men vi lär få helt sjuka grejer. Kom igen. Åh, nej, vi är fullt. Jag tror jag är fullt. Nej, det hade inte. Okej. Okay. All right. Prados, det är en grej vi behöver jättemycket. Vi behöver ha... Det är en... Alltså, jag skojar inte. Det är en del vi saknar till vår Frauscher. Innan vi har full scorebreaker på den. Alltså, för att få full scorebreaker-kit på den här båten. Det första vi gör är att gå och sätta ett nytt rekord. För vi kan inte sätta så mycket högre rekord än det vi har. För att vi behöver ha scorebreakern. Här, kolla här. Det är en del vi saknar. Vilken är den här? Rodret. Rudder. Åh, det var blå del vi fick. Alltså vi behöver en del till. Kolla, vi har scorebreaker på allt förutom en. Och där fick vi en blå del. Okej, hur ligger vi till nu då på... Vi får gå till hobbies. Ride in a crew of Harley Davidson on Road 66. Den där är fet, den där är fet! Okej, find the Statue of Liberty, den blir svår. Visit Cape Canaveral. Cape... Sightseeing Kennedy Space Center, Cape Canaveral. Jag har ingen aning vad det är faktiskt. Visit the White House. Okej, okay, Plain Graveyard då och vad var den andra? Frihetsgudinnan. Okej, okay, de berätta. Den här gröna looten, vi ska komma till vårt... Vänta, vem är crewmedlem här? Ludde här. Så vi kollar om vi åker Harley Davidson med oss på Route 66 eller? Det har varit asbra. Jag vet inte riktigt vart den ligger dock. Här borta vid Lady Liberty. Kan vi fast travela dit? För vi har tagit en bild där förut. Vi måste byta, vi måste komma närmare tror jag. Vänta. Jag ska invita Ludde till crew förresten. Vänta så här. Crew management. Vart är Ludde? Invite into crew. Fixat det klart. Okej, så där. Kolla, för vi har ju varit här förut. Eller, alltså, vi har varit i frihetsgudinnan fett många gånger. Det var ju bland det första vi gjorde i spelet. Så här. Man måste ändå kolla in den, ni fattar. Men. Kom igen. Vi har inte fått challengen än. Åh, sluta. Tack. Kommer vi få den när vi åker förbi här. Där har vi den. Find the Statue of Liberty. All right. Och sen visit the Plain Graveyard. Vi har kört där någon gång. Det var länge sedan vi var där, men vi har varit där. Jag vet absolut att jag har varit där. Det ligger ute i öknen. Det ligger ute i öknen någonstans. Typ här. Alltså typ, det är typ här jag vill säga att det ligger. Jag tror typ det lättaste. Alltså man ser den lätt från kartan, det vet jag. Så jag tänker ifall... Åh, kolla! Där! Jag såg det direkt! Jag såg exakt! Vad sjuk jag är alltså! Eller? Jo, det är den. Kolla, det är bara en massa flygplan där. Här för ground jump. Jag har varit här förut. Det var ett tag sedan dock. Jag tror på att det race kanske. Eller var det när vi körde free mode? Här. Visit the Plain Graveyard. Det här stället är så häftigt. Det finns ju i Amerika. Jag vet inte. Det måste ju finnas någon sån här ställen. Typ Sverige också, eller hur? Bara så här stora kyrkogårdar för så här plan och så här. Vad händer med typ lastbilar? Vart går lastbilar någonstans för att dö? Ni fattar vad jag menar. För här går ju plan för att dö. Men jag undrar vad de tar loss innan. För det ser ut att vara mycket så här militärplan, eller hur? Eller är det också bara vanliga Boeing så här? Men undrar vad för grejer de typ sparar på planen. Alltså vad är det de, vad salvagerar de? Typ teknik och sånt. Stolar, säten. Ni fattar, vad är det de sparar på planen och vad är... Åh, vänta, kan man stunta här?
Och vad är det om... Jaha, jag kunde inte backflippa motorcykeln. Och vad är det om... Vad, ni fattar, vad tar de loss innan? Det måste ju finnas jättemycket dyrbara grejer på dem. Dyrbara grejer, wow, vad ni fattar vad jag menar. Typ så här, när man ska ta sönder en bil, en iPhone. Man plockar ju massa grejer. Vänta, hoppade jag ut nu? Ja, det gjorde. Okej, det där var nice. Jag gillar stället. Okej, sen skulle jag leta efter Route 66 då. Alltså, jag vet ju att det är... Jag vet inte, hur ska man hitta den? Det är bara någon stor väg som går igenom allt, eller hur? Så jag googlar IRL, ser vart den går. För vi kan försöka haka på den i spelet. Jag vet inte om ni ser på bilden med det röda strecket. Men den går från Chicago hela vägen... Kolla, den går typ så här, från Chicago hela vägen ner till LA. Kan vi kolla för vi kan se den här någonstans? Det är en liten väg, det är inte en jätte... Jag tror inte den här motorvägen. Här! Mother Road 66! Vilken är det? Är den här eller? Vad är vägen? Är den här lilla? Är det det? Så vi kollar, det kanske är det alltså. Okej, vänta, vi kollar ifall Ludd hakar på oss. Och så byter vi över till... Det här kanske är det, vänta här på den här vägen. Är det här Route 66? Det är det, kolla! Det är det! Det står ju här, skylten. Det här är fett häftigt ju! Alltså jag älskar sånt här! Det är asnice! Kolla här Ludde, då byter vi över till Harley Davidson. Jag gillar det. Alltså det är såhär skört challenge, det är asnice. Det är E-type, då är det bike. Har vi en sån HD? Jo, det har vi. Vi har många här. Harley Davidson Street Glide. Den är riktigt fet. Den här, jag älskar den. Det är den vi körde racet med från Las Vegas för dig. Det kanske också är på Route 66 egentligen. Får se ifall Ludde kanske fattar vad vi håller på med. Får se ifall han också byter över. Annars kanske jag kan skriva till honom i chatten. Åh, han tog den! Han tog den! Kom igen, får vi challengen då? Han har ju 200 IQ alltså. Ludde har ju 200 IQ. Okej, får se om vi får challengen. Midwest Mother Road 66. Är Mother Road 66 och Route 66 samma grej eller? För nu är vi ju på Mother Road. Det måste ju stå ju det, eller? Den har inte poppat den. Vi har inte fått challengen än så länge. Ride in formation. Ja, det var det vi skulle göra. Ride in a crew. Vi är ett crew. Vi kör i formation. Vi cruisar längs Route 66. Eller hur? Står det fortfarande 66 här framme? Jajamän. Jag har inte fått challengen ändå. Eller? Åh, vet ni vad? Kolla, det är ju man ska köra fett långt. Det är det. Man ska inte bara åka kort utan man ska köra långt. Kolla, ride in a crew of Harley Davidson on Route 66. Vi har 2 kilometer av 5 alltså. Det är därför jag trodde så här, ah, men då är vi klara. Nej, vi ska ju cruisa. Kolla, de vill ju att man ska sitta och chillåka så här lite Harley Davidson. Alltså jag älskar det här spelet. För det är så här, man märker att de som har gjort det bara alltså så här, man vänta, vi har en supply drop. Det känns som att det är typ här någonting. Men så man märker att de som har gjort det ändå har tänkt till alltså Ubisoft, de har ju lyckats bra. De är verkligen kan jag ta med båt. Jag tar med båt. De är ändå så jag gillar det, alltså. Okej, okay. Hoppas vi får guldig, jag ber. Okej, okay, guldigt roder. Med poi scorebreaker. Nej, vi fick lila, kom igen! Alltså, hur där ska vi få det här? Det är en så omöjlig challenge att få. Okej, okay, vi måste byta över till vår Harley Davidson igen. Istället för ett båt. Kanske bättre att köra HD än jag. Alltså, det här är asnice. Kolla, jag bara chilla med Ludde. Ah, sorry, hej då! Okej, fördelen med att göra det i The Crew och inte i verkligheten. Roffe bara trillade av. Hörde aldrig från honom igen. Alltså familjen är hemma, gråter. Okej, vi kör. 4,1, det är ändå fett nice. Finns det ingen så här, jag tror det finns en country-låt. Så här, Alabama, yeehaw. Jag tror det gör, det finns en legit country-radiokanal radiokanal i spelet. Jag har inte lyssnat på den. Jag vet inte, jag tror alltså jag hade varit på Route 66 i verkligheten och cruisat i en Harley Davidson. Då hade jag lyssnat på den här country-kanalen. Jag hade inte suttit och dunkat Deadmau5 liksom. Det är bara fel. För jag är en sån som så här, jag lyssnar på så mycket musik. Men jag lyssnar också på mycket musik beroende på vart det är. Alltså här, sitter man och typ chillar. Det är så här sommar, man sitter på en strand. Men Bob Marley, det finns inget bättre. Ni fattar. Är man på festivalen, då kan man lyssna på det här. Låtar, ni hänger med. Jag är verkligen, jag är sjukt bred på sånt. Ni får droppa vad er favorit musiksmak är i kommentarsfältet alltså. Gud, jag kan inte säga en av mina. Jag är en sån som verkligen ska lyssna på allt. Jag kanske kan länka min Spotify-spellista. Kan jag göra det? Jag tror den är publik, alltså. Jag kanske kan länka så kan ni checka in vad jag lyssnar på. Men hade... Eller vänta, är vi fortfarande på Route 66 nu? Räknas det? Vi kollar, vi fortsätter. Vi får se, för jag tror den slutar räkna. Jag är fortfarande på Route 66. Jag är ju fett tveksam för att vara ärlig. 4,8.
Nej, sen har de slutat räkna, va? Eller? Ja, kolla, vi är på speed limit 50-vägen. Nej, det här är inte rätt, alltså. Där nu är det något konstigt, va? Okej, vi är på vägen. Och vi har faktiskt startat om spelet. Alltså, jag vet inte. Det var jättekonstigt. Vi var på Route 66. Det var faktiskt rätt. Men den räknas inte. Ride in a crew of Harley Day. Den räknas fortfarande inte. Den kom till 4,8, så den har slutat räknas. Åh, men! Nu kollar vi båda Harley Davidson. Det är exakt så här vi gjorde innan. Vi har ingen skillnad. Jag vet inte varför det inte funkar. Nu ser det så 4,8. Vi är in a crew. Vi åker på Road 66. Det är exakt här den går. Det är till alla skyltar säger också Road 66. Jag sa det till Ludde. Jag skrev in en chatt. Jag bara, det kanske är en bugg eller någonting. Testa starta om. Men... nej. Vad konstigt. För den här challengen är fett nice. Det var riktigt så här cruiser challenge. Men visst, vi är på Route 66. Vi kollade upp på någon YouTube-video. Och hur många som helst. Alltså inte om challengen. Men typ så om folk som har kört The Crew 2 bara för att typ så här köra på Route 66. Det är ju så här timelapse när de kör igenom det. Så det verkar vara världens grej i verkligheten att så här roadtrippa på den här vägen. Men jag vill göra det. Det har varit asnice. Det är så här någonting jag vill göra i så här. Tänk om fet bil kör igenom Route 66. Det hade varit nice ju. Måste göra det någon gång i verkligheten. Men det verkar inte funka. Det är någonting buggat med The Crew för mig i alla fall. Nu ser jag både... jag ska fråga. Räknas det för dig? Nej, för mig är den fast alltså. Min är fast. Och vi är på... exakt, för kolla, det vi är att vägen går genom Santa Fe. Här framme går den. Man kan se den. Den går liksom här. Hela vägen upp till St. Louis och Chicago. Så att det är liksom den här vägen, ni fattar. Där, bam. Och sen så går den ner här. Sen här vet jag, jag tror den går här. Antingen här uppe och sen så bort till Los Angeles. Så att det är så här väldigt lätt väg att följa ändå. Nej, kolla, Ludde skrev också nej. Fett segt. Vi som var så nära. Vad konstigt. Jag har ingen aning vad vi gör för fel. Ifall någon där hemma som har aning eller som kan själva testa det här. För ni kör med en crewmedlem och bara testar. För det funkar inte för oss alltså. Första 5 kilometerna nästan gick fett bra. Men sen inte någon mer. Oh man. Vi är i alla fall nu i Dallas. Och det är för att vi är på väg till lite skumt ställe. Jag har för mig att vi har sett det förut. Jag är inte säker. Jag tror jag, typ i början av spelet i så fall. Alltså inte nyligen. Men det är dinosaurier i The Crew 2. Jag vet. Det ska finnas 4 kilometer fram här. Jag hör att vi har något airdrop här också, hör ni? Han är försvunnen. 3 kilometer fram här, vi är utanför Dallas. Så ska det finnas en dinosaurie hangaround. Där borta, 1 kilometer bort dit. Eller? Jaha, det är 3 kilometer med bil eller 1 kilometer med... 1 kilometer med fågelvägen. Kan vi byta över till flygplan då? Kolla, alltså det går så mycket... alltså det är så sjukt när man bara byter över till flygplan så här. Alltså det är så smidigt det här spelet. Helt stört. Exakt, här är det. Här är det. Ser ni Godzilla som sticker fram där? Eller det är ju Loch Ness-djuret eller... åh, nej! Precis när det kom fram. Det här kunde inte gått sämre. Kolla det här. Discover the Fossil State Park. Det är bara... riktiga dinosaurier, så häftigt alltså. Jag undrar om de får dem att stå så stilla i verkligheten. Fatta, de måste ha fett. De måste verkligen ha tränat dem bra. Alltså det är helt sjukt. Jag undrar om de kanske så här matat upp något speciellt. Alla de här dinosaurier kanske fått så här, du vet det, tuttifrutt i verkligheten som ska vara så stilla och chilla. Det måste vara så, eller hur? Men någon som vet alltså. Ska jag vara med? Okej, det här är fett coolt. Jag gillar det. Vad är det här för någonting? Jag vet inte vad de här heter. Det är säkert någon som vet att det är en Lebnutitus rachitascus. Okej, det här känns ändå som jag vet vad den där är. Ifall någon ska säga vad den här långa halssnubben, giraffliknande duden heter, så vet jag. Den kan jag. T-Rex. Den där känner jag igen. Slå också känna igen den i flera... alltså, så här, jag kommer inte ihåg dinosaurierna, men när jag var liten så kunde jag några. Den där rosa är ingen aning. Men långa hals och sen den här blåa med sån här... typ som typ så här noshörning. Den känner jag igen. Och sen T-Rex med långa, kortarmarna. Vad heter de här äckliga i Jurassic Park? De här som springer snabbt. Är det någon riktig dinosaurie eller någon sån här fake Jurassic Park dinosaurie? Ni vet de här som springer skitsnabbt. De är creepy. De är så här som kängurus fast äckliga. De är inte, grejen med dinosaurier är att de är så här. De skulle kunna vara söta. Men de är inte det. För de är typ som slämmiga ormar med ben. Alltså det är typ vad det är. Det är så nasty. De är så obehagliga. De är coola men obehagliga. Ja, det är skönt att de verkligen lyckas träna de som borta i Fossil State Park i USA. Ja, det är skönt att de har tränat dem så att de verkligen står stilla där. Alltså. Så att man kan gå och turista dem och kolla in dem. Och... utan att de biter den. Alltså. Ja, undrar vad de matar dem. Verkligen. Bra fråga.
Ja, jag ser den. Jag tror jag ser den. Visst var den där till vänster? Jag trodde den skulle vara bland dinosaurier, men då var den inte. Visst är den här framme till vänster? Jag tror jag såg den. Var den grön, eller? Där. Ah, den är grön. Kan vi ändå få guldigt ifall den är grön? Vänta, så jag ska byta till båten. Fortfarande för lite plats. Backa lite. Kom igen. Där, byt på ett båt. Okej. Okay. Alltså, det här är så obekvämt att göra så här. Det är det när det är inga guldiga, va? Oh, man. Okej, okay, men vi måste. Alltså, vi behöver en till del. Jag tror det är fett värt att göra nu den här veckan. När det... Jo, det var en guldig. Det är en guldig. Okej, okay, vänta. Kolla. Tänk ifall vi har tur, alltså. Det var det sjukaste. Okej. Okay. Moment of truth. Är det avgasrör? Nej, det är rudder vi behöver. Oh, man. Ja, vi måste försöka få den. Jag tror vi kan få det. Men det där var en avgasrör. Vi behöver rudder. Allt annat har vi guld. Så att det är bara rodret kvar. Kolla Luddes och reflexa med sin feta person. Den är så nice när jag gillar den. Hey, kolla, han heter han Pixie. Han är ju likadan rap som vi har på vår Ferrari. Vad snyggt med lila, jag gillar det. Coolt med den här galax-looken. Hur kör mina vänner? Det har varit en fett nice avsnitt. Massa kul gjort. Ifall det är någon som vet varför ni buggade den här Ride in the Crew, så droppa jättegärna en kommentar. Jag vet inte om man ska göra för att fixa det. Annars har vi massa andra också att klara, så att det inte är hela jorden eller hela världen liksom. Men det hade varit nice att fixa. Tack så jättemycket för att ni kollat. Det har varit fett trevligt. Vi syns här snart igen. Eller ja, imorgon 14:00. Tills dess, stanna med er. Tja då!